Gustav, två goa vinster i ryggen. Vad tänker du om vårt spel i de matcherna? Nej, att det har varit bra, framförallt med tre poäng. Båda de här senaste matcherna. Och det är ju det vi är här för. Vi är här för att vinna fotbollsmatcher och det känns som vi hittar rätt mer och mer nu. Så det har känts bra det senaste. Hur har träningsveckan sett ut? Den har sett bra ut. Det har varit mycket, mycket fart och fläkt som vanligt med Stahre leder träningarna. Och det hoppas vi ska synas på imorgon på måndag. Match imorgon mot din gamla klubbadress Varberg. Hur känns det? Nej, det ska bli kul att komma ner och träffa alla kompisar man har skaffat sig och alla i och runt om klubben där. Men först och främst är vi där för att ta med oss tre poäng hem. Så det är det vi ska göra. Vad tänker du om matchen? Nej, det kommer bli en tuff match. Varberg är ofta bra på hemmaplan. Fysiskt starka och jobbar stenhårt. Men vi hoppas att vi ska, med våra kvaliteter och med våra hårda jobb, att vi ska kunna ta alla tre poäng. Hur känns den egna formen? Bättre och bättre. Känns bra de senaste veckorna. Känns som man kommer in i det mer och mer, hur tränaren vill ha det. Och man bildar relationer med alla lagkamrater och hela den biten. Så det känns bättre och bättre.